Tjena, tjena allihopa och välkomna till en helt ny video på min och min kompis ja, kanal. Ja, här är jag. Jag spelar idag. Vi ska spela lite Minecraft idag. Och jag tänkte att jag ska hitta iron på så kort tid som möjligt. Prenumerera på min kanal och... min kanal? Ja, din kanal. Min. Ja, och ni ser den här videon på min kanal eller min kompis kanal. Så om ni ser den på min kanal, då kan ni gå ner i beskrivningen och gå in. Jag kommer länka min kompis kanal i beskrivningen. Och jag kan länka din kanal. Ja. Så kan ni gärna gå in och prenumerera på honom. Ja. Och dig också. Ja. På våra kanaler gärna. Okej, då ska jag börja här. Då ska vi börja. Jävligt bra start. Ja. Och han är lite ovan på dator. Ja, det för han så har ingen dator så. Nej, jag spelar ju på en Nintendo Switch så att du. Ja, jag. Så vi skulle testa förra gången, men då gick det inte så bra. Nej. Det gick inte så himla bra. Så då ska jag sätta ut det här. Och sticks är ju bra att ha. Jag kan nog göra lite fler sticks. Så. Då gör vi en pickaxe. Och sen så hugger vi oss neråt antar jag. Så för att vi ska hitta lite... sten. Här har vi sten. Ja, och då så börjar vi spelandet eller letandet efter järn. Vi kanske gör någon annan Minecraft-video någon gång. Ja. Så då kan ni kan följa jag om ni prenumererar vi levererar som man säger. Nej. Och då så blir det bättre videos. Så, okej, nu ska jag springa iväg och hitta en ska jag göra stentux? Jo, det skulle jag. det här är bra att ha. För min katt är bra. Ni har kanske kollat på mina videos tidigare och där så ser ni en katt på en video. Och det är min katt som heter Findus. Ja. Och han är söt tycker jag. Så, okej. Okay. Då ska jag leta efter en grotta. Så, man kanske gör en båt. Nej, det kanske inte behövs. Typ så ta lite mat. Ja, mat är bra. Chicken wing. Chicken macaroni. Hallå, chicken wing, dö. Så. Stone wall. Okej. Ska jag göra en båt, tycker ni? Ja, eller vad tycker du? Ska du åt det hållet? Jag tänkte ut och leta efter grottor. Till en båt. Nej. Det behöver man väl på Bedrock, eller? Jag tror det. Okej. Okay. Då sätter jag ut. Det här verkar ju finnas bra saker. Okej. Okay. Då kör jag. Vi ska försöka hitta en grotta. Någon ö här någonstans kanske. Ska du inte köra till typ vänster då? Här. Eller nej, höger skulle jag. Mm. För ängar brukar finnas ganska
Ja, just det. Ja, jag åker av här. Jag hoppar av. Oj, där var typ en virvelvind ner. Hur hoppar man av? Jag skift. Ja. Nej. Hur ska du slå då? I Bedrock så gungar den åt, åt sidorna. Här är en grotta, precis. Ja! Åh, jävlar. Ravi. Här kommer jag verkligen hitta. Där är Iron! Kolla! Ja, jag vet, jag vet. Okej. Okay. Trilla inte ner nu. Jag vet hur du kan göra utan att ta damage. Hur? Gå upp. Ska jag ta båten som ja. Dream gör? Ja. Sätter han ut den först? Och du, du måste göra ta sten. Okej. Okay. Och sen så placerar du på det blocket där under gräset. Ja. Så. Och sen så gör du fyra. Så en där, en där, en där. En vart? Då måste du hålla in skift för att smyga. Och vart? Och så placerar du på där. Och sen... Och så, så. Och så där. Mm. Och sen så ställer du dig... Och så sätter jag båten där. Ja. Aha. Och sen så sätter du bara dig i den. Jag tror du måste hoppa. Aha. Eller du kan gå på så. Och sen sätter du dig och sen så bara kör du framåt. Sådär. Yes! Oh my god! Lava. Okej, okay, här var det. Vart var det Iron? Där är Iron. Där! Oh my god! Då blev videon rätt kort, men... Ja. Wow! Nice! Tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Ja, jag hugger lite Iron här. Ska jag inte ta mig upp också, kanske? Nej, men vi kan också... Ah! Oh! Vad hände där? Jag ställer bara där. Så. Oj. Ja. Okej, då slutar vi den här videon. Ja. Tryck gärna på like. Den här videon som kommer upp på skärmen nu. Ja. Och sen så kan ni trycka på min profil där. Och så går jag gärna ner i vad heter det? Kommentar. Nej, beskrivningen. Ja, beskrivningen. Och prenumerera på din eller min kanal. Ja. Ja. Så hej då! Hej då! Hej då!